Men jag sitter och vinkar fast ni ser inte det. Nu har det gått flera timmar och flera dagar sedan vi pratade om bildspel sist. Och nu har jag listat ut som vad som var tokigt. Ni kommer ihåg den här bilden. När den bara hängde sig på bild nummer 3 och absolut inte ville visa mig. Vi tryckte in zooma för att fylla ram. Den här knappen här uppe. Men om jag tog bort den då klarade Lightroom. Jag gjorde allt möjligt. Jag startade om Lightroom, jag startade om datorn. Jag provade att skapa nya bildspel, läste in bilderna. Ja, massa olika grejer. Man får göra det ibland. Och jag tror det kanske var musiken jag lagt på. Men om jag inte zoomade in och fyllde rutan utan behöll den som en stor bild. Då ska vi se hur det blev. För då trycker vi på förhandsvisning. Vänta, med en gång gick det på. Och här har vi det. Men ni hör att det blir inte så stämningsfullt för att det är dåligt ljud inspelat. Och det är en massa störande saker och ljud i bakgrunden också. Så att för att piffa till det här bildspelet då. Så kan man göra på något annat sätt. Jag ska låta den gå färdigt här bara. Så ser ni idén med det. Och där slutade. Ni ser att bilderna tog slut. Då har jag två sätt. Med två lite tips jag vill komma med. Dels kan man gå ut i biblioteket. Och den här bilden kan vi gå in i redigeringsläget ju. I framkalla läget. Trycka det eller trycka på framkalla. Den ligger ju fortfarande kvar i vår samlingsmapp som vi skapade. Framkalla. Och här tar vi beskärningsverktyget. Uppe till vänster här, den här. Jag kan läsa in bara, jag har zoomat in extremt mycket här. Men det är beskärningsverktyget vi använder. Vi kan stänga ner alla andra. Så bara. Beskärningsverktyget, då kan man dra i hörnan här. Och sen flippa den själv över till liggande. Och då kan man göra en liggande bild av den. Och då kan ju du själv, vill du ha den där uppe. Så lite bakgrunden kommer med. Eller du bara vill ha blomman här nere. Jag tror jag föredrar den där blåda blommorna syns. Men jag vill inte skära ståndar och pistiller här. Så har vi en liggande bild. Och så ska det inte bli ett problem i bildspelet. Så vi beskär den själva helt enkelt innan. Så har vi bilden här. Då går vi tillbaks till samlingen. Och så går vi ner och ställer oss på blomsterprakt i trädgården. Och så går vi över bibliotek. Då ska vi se att här ligger bilderna. Men nu är den beskuren istället. Och då ska det inte bli ett problem i detta fallet. Så går vi över på bildspel. Det var den första grejen. Att du själv kan beskära bilden. Om du har en stående till liggande och du vill ha alla i samma mönster. Och att Lightroom inte ska hänga sig. Det var väldigt ovanligt. Men det gjorde det i förra numret. Så det var en liten grej. Den andra grejen. Det var den knappen här. Alla ska ju fortfarande fylla ut. Vi kan ju zooma. Alla så att det fyller hela rutan här. Hoppas inte det ställer till någonting nu. Bara för jag väljer det. Musik. Musiken var lite knasig. Så att vi trycker på plusset. Väljer en annan. Jag vet att här har vi en mute deck som man kan ladda ner gratis. Komponera lite själv och ladda ner. Väldigt enkelt att använda, men jag väljer den. Och då finns det två musiksnuttar. Och de är 5 minuter långa och den här var ju bara 30 sekunder. Här nere såg hon det var. Men det gör inte så mycket för den slutar när bildspelet är slut. Däremot karnevalen, den vill jag inte ha kvar, den tar jag bort. Så jag har gjort bilden liggande så att den ska och zoomat den så den faller inom ramen. Eller så kan man låta bli zoomningen därför att alla bilder är samma bildstorlek. Så ny musik och det jag väljer att göra här nere under uppspelning. Nu har jag ju ingen originalmusik eftersom det bara är stillbilder. Men när jag har haft video så kan man ju vända om man vill ha med videoljudet. Eller om man vill att musiken man lagt på ska höras. Så då kan man justera det emellan. Det jag vill gå in på här är panorering och zoomning. Väldigt lågt eller väldigt mycket. Jag vill bara ha det lite grann för att bilderna ska röra sig. Lite Ken Burns-effekt inåt och utåt så att inte bilden helt står still. Nu ska vi titta på
hur vårt bildspel blev förhoppningsvis en aning bättre. Nej, där hängde sig på bild 3. Då avbryter vi med en gång och så tar vi bort zoomknappen överhuvudtaget. Vi struntar i att den jobbar med zoomen för det känns som det är den som strulade. Nu testar hur de andra grejerna jag har sagt. Nu håller vi tummarna att det här ska gå. Ja. Där. Lugnare, behagligare musik. Och att bilden rör sig lite inåt och utåt och inte blir stilla i den. Där har vi. Nu trycker jag på bilden och då stoppar den. Jag vill gå tillbaka till första bilden. Och som avslutning på det här stycket är, låt bli och fyll bilden i den. Det verkar inte funka i Lightroom 6. Det har strulat många gånger nu. Prova gärna själv, men det kan vara den knappen som är lite strul. Börja från början. Jag sätter dem på bildspel. Och då ska ni för 30 sekunder njuta av hur det här bildspelet blev. Trycker vi på spela upp här. Där har vi rosen som är avslutningsbilden. Bilden slutar lite abrupt, eller bilden, musiken slutar lite abrupt, men så gör det. Lightroom har sin escape-tangenten, så kommer du tillbaks. Lightroom har sina gränsningar. Och sen att det hackade lite grann, det är ju för att den inte riktigt läst in ordentligt. Om vi då exporterar ut den här. Det står ju sen exportera som pdf om man bara bilderna. Men nu vill vi ju ha bildspelet. Exportera video gör man. Vi ska lägga den på mitt skrivbord. Vad har vi? Kommer mitt skrivbord upp här? Nej, jag har väl skrivbord. Där har jag skrivbordet också. Där skickar jag. Jag ska lägga den på skrivbordet. Och så ska jag kalla den blommor i träd. Juni 2016. Jag brukar ha den i 720 upplösning i formatet 16.9. Det finns lite andra varianter att välja på. Det är den jag brukar få ut. Och så vill jag bara lägga den på skrivbordet. Och den här hackningen som ni såg när den zoomade in ut bilden ska förhoppningsvis försvinna. Då tar vi och exporterar den. Och där kommer exportera bildspel som video helt enkelt. Det tar en liten stund den här processen. Jag ska lägga upp den här korta filmsekvensen på 30 sekunder på YouTube. Så ni kommer att finna den där. Så ska ni få se resultatet sen när jag har laddat upp den på min kanal. Tack för att ni tittar och hoppas ni blivit lite klokare på hur man kan använda sig av bildspel. Jag ska göra lite mer tips för jag tycker det här är roligt. Tack igen för att ni tittade. Och medan den här går färdigt så vinkar jag fast den inte ser det. Men jag skakar runt på musen här. Så, tack och adjö och ses vi sen.